Det är ljus och grejer. Nej, det är blod. Det är titta, det är blod. Nej, det är löv. Nej, det är... Alltså, du mördar mig. Får jag bara säga det? Jag trodde det var någon f***. Ni har tjatat och tjatat och tjatat. Och idag ska vi äntligen göra det som ni har bett om. Nämligen... reagera på spöken. Jag vet inte hur många kommentarer Emma och jag har fått på vår Instagram. Ja. Alltså, överallt egentligen. Och jag blev första... Ska vi verkligen göra det här? Senaste gången vi gjorde det här var alltså 4 år sedan. Nu ska vi se någonting som garanterat kommer ge dig rysningar. Följ med oss till en övergiven skola nära Pripyat. En plats som totalförändrades efter Tjernobyl-tragedin. Så när de kommer in på den här skolan så börjar de höra väldigt konstiga ljud. Framförallt från övervåningen. Så de bestämmer sig för att ge sig upp och kolla vad är det som händer. Okej. Okay. Bryter sig in över staket, eller? Känns lite olagligt det här. Ja, eller hur? Mm. Oj. Men alltså. Bra start. Nej, nu har vi kommit in ju. Jäklar. Men gud, vad har hänt där? Har vi sådana här ställen i Sverige? Det finns ju inte. Nej, nej. Det här är Tjernobylstad. Så det... Ja, nej men. Jag menar huset. Precis. Davai, davai. Okej, så nu går de upp för de här trapporna. Är det inte typ så här radioaktivt? Jo, jo. Giftigt där. Japp, japp. Så går de så här utan skyddsdräkt. Ah, det känns som att det ska hoppa upp någonting där. Något som helst. Vad var det där? Nej, men vadå? Vad? Det såg ut som en clown. Vad var det, en clown eller gubb? Nej, men jag såg blodiga ben. Ska vi kolla? Ja, vi måste kolla igen. Vi försöker pausa. Och så kommer den typ så här. Det måste ju gå att zooma in eller någonting. Vi försöker göra en CSI-zoning. Ja. Okej, okay, nu ser man. Ja, det är typ en clown. Nej, sitta i blodiga ben ju. Usch! Men vadå, jag ser det som en clown med en hatt. Alltså jag ser inga armar. Nej, men Gud, vad... Jag ser inget huvud. Det är typ så den har inga armar. Nej, men det är en typ soppåse. Nej, det är det absolut inte. Det är ju typ så en mutant eller någonting. Det är typ. Den har ju liksom varit i radioaktiv. Nej, men Gud, ja, men Gud, kolla. Ja, jag håller med. Kolla. Där är typ huvudet, ja. Och så halsen och så. Han har tappat armarna typ eller någonting. Ja, och så är det två ben. Flytt. Och de får panik. Spräng då, snabbt. Du kan inte titta bak. Vad tog de andra två vägen? Åh nej, sprang de ifrån dem? Men var de fyra? De var fyra, i alla fall tre. Men vad gör han nu? Springer han upp? Ut! Okej, ja, det var vägen nu. Vad hände med kompisarna? De bara dumpade dem. Är du säker på att de var fyra? Tre eller fyra, det var i alla fall en till. Ja, det var mer, det tror jag också. Nej, fy verkligt. Vad tror ni det var? Jag tror att det var mutant alltså. Du tror att det var äkta? Jag tror att det var äkta mutant. Äkta eller fake? Vad tror ni? Nu ska vi se en kuslig video från en natt hos en mans farmor. Där han sover över i ett avlägset hus. Han vaknar plötsligt upp mitt i natten av oväntande och främmande ljud i det normalt sett tysta huset. Nu är jag helt hoppig alltså. Vad är det där? En fågel? Hör du några ljud? För jag har inga ljud. Jag hör ingenting faktiskt. Men jag vet att det ska vara ljud, så jag vet fan. Ja, men det här är kul. Vi måste ha ljud. Hallå? Jag trodde att det var fel på videon! My god! Vad är det med mig då? Alltså, du mördar mig. Får jag bara säga det? Jag trodde det var något fel. Jag bara sa, nu måste vi fixa filen. Alltså, jag vet inte vad det är med mig idag. Jag blir collateral damage här, deluxe alltså. Ja. Shit, alltså du, jag. Men Gud, så han vet alltså inte var hon är. Hon är bara borta. Ja, jag vet, det är weird. Vad var det där? Det är bara reflexer, eller? Kolla gitarren. Är det en gitarr? Jag tror det. Ja, men den rör sig ju. Ja, den rör sig. Och den rör sig inte bara åt ett håll, eller? Den verkligen rör sig så här. Ser du, det blänkte någonting där. Ser du det? Ja, men det där är ju på kameran. Var f*** du vägen? Jag vill se. Men
för det var någonting där, vet jag vad som passade. Nej. Titta! Jaha, där är jag. Det glittrar till. Fan, vad det? Alltså, kolla hur det rör sig också. Det är inte bara åt ett håll. Det är verkligen, precis. Och han visar ändå upp sin ena hand. Han håller ändå... Ja, kolla här. Hade det här varit liksom ett snöre bara så hade det väl inte... Jag vet inte, jag känner mig så här. Jag är inte van att se de här videorna längre, känner jag. Ja, vi är lite rostiga, vi blir svinrädda alltså. Oh, nej, men alltså först rör den sig bara åt ena hållet. Ja. Men sen så blir så det... Så bytte den typ hållet? Ja, men typ, ja, precis. Sen så här, ja, men den snurrar ju runt lite så här liksom. Och det ska inte gå om det bara är åt ena hållet. Om någon står och gömmer sig bakom dörren. Ja, då skulle det vara två trådar som de synkar då. I klippet vi ska få se nu så är det en kvinna som bor i en lägenhet med en hund. Vanligtvis är den här hunden jätteglad och lätt att ha att göra med. Men den har ändrat personlighet, framförallt när det gäller kring ett område i hennes hem. Så fort den kommer nära det här området så blir den väldigt försynt och rädd. Nu ska vi se ett klipp på vad det är som händer. Jätteläskigt. Bailey, come here. Men gud, vilken läskig röst. Väldigt. Alltså. Jag blir rädd direkt. I don't know what's going on with her. What is it, Baze? Titta ditåt. I don't see anything. Bailey. Jävlar. Alltså hon går ju så här runt. Titta. Ja. What is she looking at? Vad är hon rädd? Oh! Nej men gud. What was that? Tror ni hunden ser någonting? De har väl en annan syn än vad vi har. Om man lyssnar på människor som tror på spöken och sånt, jag vet inte mer. Nej, okay. Men ja, då ska ju de tydligen kunna så här känna av och se spöken och grejer som vi inte kan. Så att det är ju säkert, det är ju någonting. Men vad var det som rörde sig? Det hördes ju liksom någonting. Did you just hear that? Ja, vi hörde det. Really? Hur kan hon stå kvar där? Jag hade ju bara så här, oh shit, alltså sprungit. She keeps looking over here, I don't know what her deal is, but something's not right. Alltså... God, what is that noise? Jag hör ingenting. Jag hör inte heller någonting. Vad hör hon för något? Hunden ser ju lite försiktig ut, men hon har ju inte svansen mellan benen. Gud, vad jävla vad rädd jag blev! Oh my god, that child is me. Ja, den rörde sig. Oh my... Är det okej? Oh my god. Alltså, förlåt. Var du skräms? Ja, men jag blev ju rädd. Jag var inte beredd. Okej. Oj! Vad tror du? Oj! Nej, jag vet inte, alltså så här, jag tror typ att de har knutit en fiskelina eller någonting. Det första trodde jag mycket mer på, men den här tror jag typ är någon så här fiskelina av två skäl. För det första, det känns som stolen drar sig väldigt mycket mot henne, eller? Eller åt ett håll, åt sidan så här. Sen också hunden, jag känner att om hunden... Skulle inte den typ så här ha svansen mellan benen och vara jättelåg, eller? Jag upplevde att hunden gjorde att det blev verkligare för mig. I alla fall i början så tycker jag att den såg genuint rädd ut. Så här, ja, alltså det var ju, den gick ju runt någonting. Helt klart, alltså den gick ju runt någonting och var så här... Det var ju någonting som hände där liksom. Mm. Men du blev ju livrädd i alla fall. Ja, men jag var inte beredd! Ja, okej. Okay. Kolla extra noga när familjen spär in sonens första åktur på berg- och dalbanan. Nej, men jag säger att den här blir jag kryptad som fan. Jag har blivit kryptad varje gång här. Men den här kan inte jag förklara på något sätt. Okej, nu blir jag rädd. Jag växte ju typ upp på Liseberg. Kolla, det är ingen där bakom, ni ser det? Ja, nej. Var det där? Det var det där. De åker i lugnt, det är ingen där bak. Ja, jag är så hoppig alltså, jag är helt sjukt. Det är ingen där? Nej, okay. Ingen där. Det har inte kommit än, va? Nej. I'm scared. Jag är med. Såg du någonting där? Jag såg ingenting där, tror jag. Måste kolla. Nu kör vi CSI här. Nu måste vi vara lite... Undersöker. Men jag tyckte jag såg någonting... Är det någonting där bak? Så bara hittade jag på i huvudet. Nej, det är ingenting där. Hej! Oh my god, ja, jag ser det. Ser du, det är något där? Ja, det är någonting där, ja. Det är längst bak.
I början var det ingenting. Nej. Men det kan ju inte bara hoppa någon i en vagn under tiden. Sitter på en balke och väntar. Nej, den är omöjlig. Den är omöjlig. Det såg du! Såg du det? Han kollar bak. Kolla hur han kollar bak. Ser han? Uff! Det där är creepy. Jag måste bara säga. Titta, nu är den borta. Nu är den borta. Jag är inne. Fan vad sjukt. Alltså, what? Jag kan inte förklara det här. Det är äckligt att han sitter där. Nej, jag vet inte vad jag ska tro. Gud, vad sjukt. Är den borta? Ja, den var borta igen. Man bara, va? What? Hur förklarar vi det här? Även om man skulle ducka tror jag man har synts i den vinkeln alltså. De är inte höga. Alltså. Nej, det menar du. Det är inte värsta. I den här vinkeln så borde man ju se någonting svart. Och med tanke på hur mycket den här stack upp också så kan du inte... Nej, alltså, man kan inte gömma sig där. Alltså det kanske är redigerat i efterhand, men jag... Alltså jag som ändå har jobbat med det här, jag tycker inte se någon slags manipulation med den bilden. Men det är jättesvårt att tracka in det där. Alltså, ja. Okej, okay, men om jag jobbat spöken så skulle jag också åka rollercoaster. Den enda du skulle göra. Så i det här nästa klippet så kommer det alltså vara en kille som sitter och filmar. Och han bor inte på första våningen, han bor högst upp. Men så kommer han se någonting utanför fönstret. Alltså han bara... Det såg ut som att någon gick och hämtade någonting, bara såhär aschill typ. Alltså det är som att någon går fram och tillbaka utanför fönstret. Okej. Och han bara sitter där och bara... Men vadå, vi måste ju se utomhus också, eller? Han chillar ju bara utanför. Alltså, jag hade ju varit livrädd. Varför går han och kollar, alltså? Men förlåt! Regel nummer ett i så här skräckfilmer och sånt där. Att man går inte och kollar vad det är. Man bara drar, liksom. Och ser det redigerat ut? Nej, för det flyter verkligen ihop med skuggorna på det där jävligt, alltså, ja, det är där. Och kolla, det syns inte där i hörnet. Nej, det där var sjukt. Jag är inte övertygad, men jag har ingen förklaring på det heller. Varför då? Det här tyckte jag typ var... Alltså, kanske inte den läskigaste hittills, men den... Och det är också så här mitt på dagen på något sätt. Och det känns att om de då skulle liksom försöka så här, ja, nu ska vi göra en spökvideo. Ah, ja, absolut. Varför skulle man göra det mitt på freaking dagen? Klockan ljuset? 2 eller 6 ja, eller precis. Whatever. Alltså ja. Det är så här, så det är ju... Det är... Nästa klipp vi ska se handlar om en pappa som tar med sin familj, sina barn, till en park, typ mitt i natten. Som är ökänd för att liksom ha så här en gammal indiansk gravplats. Och även ett ställe där det är en massa sekter och kulta grupper och grejer som brukar göra en massa konstiga seder i grottor och grejer. Och så får han för sig att ta med sin familj mitt i natten då till det här stället och undersöka. Varför? Alltså fråga mig inte. Jo, okej. Okay. Han kanske inte vågar gå själv. Men... Det låter galet faktiskt. Ja. Är det inte blod där? Eller? Det ser ut som blod. Nej. Det är en fläck. Nej, det är blod. Jag ser blod. Men är det inte blod? Vad är det för någonting? Eller är det löv? Det är ljus och grejer. Nej, det är blod. Det är titta, det är blod! Nej, det är löv. Nej, jag tror att det är blod. Det är blod, det där är inte löv. Man får hoppas det. Jo. Ja, det är någonting som ett spår. Så. Jag snackar om årets pappa. Så här, kom barn, det är lugnt. Det är bara en blodig handduk, liksom. Nej, men alltså, han typ tvingar dem. Ska du trycka ner deras ansikte i blodet också? Bara trycka in det ännu mer, liksom. Det är lite jag vet inte, men det känns som en jävligt dålig pappa. Alltså. There's a bloody t-shirt. Okej, han sätter en blodig t-shirt. Så vi hade rätt i blod. Whoa, wait a minute. Where? Åh oh, nej, han Where? Såg någonting bakom trädet. Where? Men gud, what tree? Det går inte så nära. Jag vill se! Alltså, är det någonting mellan trädet? Är det någonting klickande? Där var någonting! Jag ser någonting! Oh my god, det var någonting där. Where? Nej, jag tror inte på. Go. Tror du på det där? Nej, fan. Don't fall off the stairs. Han kanske prankar barnen. Tror man gör det? He had a white face. He got a white face.
Alltså det var inte där, men det såg ju lite ut som att han typ försökte skrämma sina barn. Jag tycker att det föll när han bara håller lampan och lyser rakt på. Var då någonstans? Okej, så man är på promenad i skogen, det gör vi hela tiden. Inte i mitt i natten inte kanske. Inte en sån stor hund heller, det ser som man är... Det är som hajen. Hajen? Ja, i Finding Nemo. Hon såg inte det där, hon kanske såg det sen då. Vad fan är det där för någonting? Är det verkligen? Ja, det kanske är en, det ser ut att vara någon figur med någon... Konstigt. Vad fan weird att någon bara står och creepar i skogen däremot. Det är lite obehagligt. Ja, men det finns ju en hel del människor som gör sånt här å andra sidan. Men med vitt ansikte vet jag inte. Okej, det här är Juan och han har nattskiftet på kontoret och börjar höra jävligt läskiga ljud. Mhm, okej. Okay. Wicked pillow! Skriket. Ja, han frågar, hallå, är det någon där typ? Alltså, gå ut därifrån! Vad obehagligt, det är såhär bebisljud typ. Bebis? Jag skulle säga att det är snarare någon som föder en bebis. Jesus. Mamma, si justamente en el baño de... Hey, ¿quién está ahí? Han batong i handen, vad fan var det där för någonting? Han kanske är såhär vakt. Security guard. Security guard, ja. Vad fan var det för någonting? Baseballträ! Ja, men det är väl okay. Därför han hörde ju någon skrika, så då tar han det och så går han efter. No, mamis. Brukar de ha baseballträ på motorn? Jag vet inte fan, alltså, tydligen. Men gud, vilket tjur! Vad äckligt! Är det såhär... Hey, can you say? Det är utdraget. Han bara... Alltså, oh my god, hoppar någonting upp så skriker jag. Jag kommer falla bakåt. Jag hade aldrig gått in dit. Vad fan är det han ska... Om man nu tror att det är ett spöke eller någonting. Vad ska han typ säga? Vad vill han... Han kanske ska rädda personen, du vet inte vad... Ja, om man tror att det är en människa, ja. Men alltså, varför går han då runt med ett jävla baseballträ? Alltså antingen är den här personen typ i kloakerna under, eller i typ något sånt ventilationssystem, ja. Och det är därför det låter så weird. Precis, det är det jag tänker också. Däremot så måste jag säga att jag upplever att det blir lite extra äkta för att han springer runt med ett baseballträ som man inte så här flashar jättemycket, förstår du? Man bara såg det slaska in. Ja, precis, för det var inte riktigt min mening. Spök. Bebis. Eller vadå? Ja, men det är ju ett barnrum. Men det finns ju ingen barnsäng någonstans. Ja, har du lagt bebisen i garderoben? Ska de leta efter en bebis i garderoben? Ja. Och varför är det som ner? Han har ju tänt. Nej, den här var inte så bra. They say that evil entities are able to pose as children and little babies in order to try and lure people over. Just det, ja. Is that what we are witnessing here? De tror att det är typ en simple ruse. Vad heter det? Nej, nu måste jag ha vatten. Usch. Förverkligt. Någonting. Gud vad gott. Sorry, just gud vad gott. Jävla coola filer. Nu har vi en ukrainsk YouTube-kanal. Mm. Och den här snubben tyckte att det var en briljant idé att gå till en rysk övergiven militäranläggning mitt i natten. När var det här? Det var ganska nyligen, det var 2 år sedan. Nej men gud. Så en ukrainare i Ryssland, bara det är farligt. Så klockan är typ samma som här. Ja, gud vad läskigt här. Han är en halvtimme, han är 12:30 och vi är klockan 1. Så tycker jag att det var kudan intressant idag. Jag vill köra simo. Grät. Hon är kall om händerna. Ja, jag blir helt livrädd. Okej, andas. Du måste vara in med posen. Men gud, vad är det där? Ett bad. Hej, det är Slenderman. Hej! Nej. Läskigt. Jag kommer falla bara. What the fuck? Det där var ju ingen spöke då. Alltså, fatta vilken panik man har nu. Usch!
Men ja, det var ju min spöke, men fan vad läskigt. Ooh! Ja, men Jesus. Jag har sån gås. Att han springer iväg, att inte han blir så här bara, men... Han sprayade ner honom då, såg du? Nej, det såg jag inte. Slenderman, det är Slenderman, det är inte det. Nej men gud, de inte bråkar ju. Och sen kastar ner honom, jag vet. Ut! Spring! Nej, shit! Han hittade ut. Men kolla! Nej! Ah! Nej, vad läskigt! Uff, det här känns som Outlast. Det här känns som Outlast. Ut! Nej.